Ja, du står här med Mats Claesson efter en jämn match mot Mörrum. Tyvärr så var det Mörrum som gick hem med segern idag, där det blev 0-1. Vad säger du om matchen, Mats? Mörrum spanar frågan att de börjar. Det är som jag brukar säga om Mörrum spel, det börjar det som hälla ut en hink vatten. De kommer precis överallt. Även idag då så tryckte de gasen i botten direkt och vi låg bra med hela tiden. Även om de fick fram någon chans så hade vi tålamod i våra spel. Och till slut så drar de på sig ett par utvisningar där och sen vänder matchen. Sen är det en helt jämn historia med flertal chanser till oss i första perioden. Och om jag summerar matchen tidigt där så att vi behöver göra mål i powerplay. Alltså det, får vi dem med det här överläggen och vi spelar runt i anfallszon här och håller pucken och det ser väldigt bra ut för läktaren, men vi måste skita ner oss framför kassorna och ta oss in där mycket, mycket snabbare. Ja, det blir ju två snabba powerplay där efter halva första perioden och lägena fanns ju. Lägena fanns, det gjorde de, men man måste vara än mer konsekvent och få så kallade skitmål i det läget vi befinner oss nu. Så vi får produktion i powerplay, får lite självförtroende och får ett rappare, snabbare spel och mer puckar på mål. Ja, det var ändå då 0-0 efter första perioden och så gick vi in i andra och då kändes det som det har varit i många matcher att ja, då är vi på bettet, vi tar tag i matchen och spelar riktigt bra och som sagt, det finns återigen nu på Ja, givetvis vi har chans att ta ledningen och sen ska man inte glömma att Mörrum har chanser om det, men att det är en helt jämn historia där ute och tyvärr så blir det ju ett matchavgörande mål som kommer i andra perioden och det var ingen utav oss eller ingen i laget som sänkte sig efter det målet, utan jag tycker att vi kom tillbaka starkt efter det och ja, som sagt, vi gör en bra andra period med bra boxplay när vi hamnar där. Eller bra, men vi är redo ute i alla fall. Ja, precis. Så, det, så att i mitten då på andra så blev det 0-1. Sen var det ju då att vi hoppades på en kvittering naturligtvis. Men det höll ju sig den perioden ut och sen blev det ju då tredje perioden, ja. Ja, vi startade tredje perioden riktigt illa, men vi har tre riktigt kassa byten på raken där. Mörrum vände snabbt och det är precis som att det löser sig nog det här på något vis. Vi behöver inte försvara utan men det är bara som allt till och de fick ett bra läge direkt i första bytet och gjorde ett snabbt byte och sen hamnade vi lite på hälarna igen i andra bytet och tredje bytet var heller inte bra, men i fjärde kom vi igång. Och sen tycker jag att vi har stora delar av tredje perioden. Vi har puckat, vi tar insidan stolpen och så här. Man ska inte skylla på otur för att hur det än är så det krävs något ofantligt hårt jobb för att få mål för våran del nu. Och bara gnugga vidare, tålamod och hålla oss till matchplanen, vilket vi gjorde. Det enda som saknas det är målen i powerplay tycker jag. Ja, man måste ju ändå säga det att för varje match som går nu så känns det som det tar steg framåt. Det är helt klart och idag var det nära. Ja, men det räcker tyvärr inte i den här. Nej, det ser vi ju. Det är ju jämnt och det är ju jämnt. Och alla lag slår alla i stort sett. Så att, nej, det är bara som sagt att arbeta på. Nu är det 2 veckor till nästa hemmamatch så det blir lite bortamatcher ett tag då. 2 stycken. Som kommer här. Ja, vi har Halmstad borta på söndag och sen har vi en veckas uppehåll för vi står över den onsdagsomgången där. Och sen åker vi ner till Tingsryd då, men som sagt, en match i taget är det Halmstad som gäller. Och vi får ta med oss allt vad vi gör bra och fortsätta med tålamod och spela enkelt. Och försöka hitta, som du så fint heter, en väg att vinna och vi var på väg idag men ändå inte, så att
Halmstad är duktiga och vi får vara väldigt disciplinerade där nere. Det är bara det. Så är det säkert. Men så att vi ser fram emot nästa match så hoppas att det blir ytterligare något steg framåt och till slut kommer det, det vet vi. Absolut.